Och nu ska vi kolla på potenslagen då vi har en potens av en produkt. Det vill säga att vi har ett något komplicerad bas. Som i det här exemplet är 4 multiplicerat med x. Som inom parentes är upphöjt till 3. Och det exponenten visar det är ju att 4 multiplicerat med x ska multiplicera sig med sig självt 3 gånger. Som vi ser i nästa steg. Och för att lättare kunna se vad vi har så kommer vi dela upp 4 för sig och x för sig. Och i det här steget, då kan vi ta 4 och skriva som en potens av som 4 upp till 3. Och sen tar vi x och skriver som en potens x upp till 3. Och sen kan vi välja om vi vill skriva ut 4 upp till 3 som 64. Men en generalisering av den här lagen, den säger att om vi har en produkt som består av en faktor x och en faktor y och det här är inom parentes upphöjt till n, så ger det oss att varje faktor är upphöjt till n. Det vill säga x upphöjt till n multiplicerat med y upphöjt till n. Om vi skriver det här som ett exempel så kan vi se att vi har 2 multiplicerat med x inom parentes upphöjt till 3. Och lagen ger oss då att vi får 2 upphöjt till 3 multiplicerat med x upphöjt till 3. Och den här lagen gäller även om vi har flera faktorer som bas. Ett exempel på det här är om vi har 3 multiplicerat med a multiplicerat med b upphöjt till 5. Då kommer vi få att vi har 3 upp till 5 multiplicerat med a upp till 5 multiplicerat med b